väldigt mycket. Grattis till medaljen. Tack så mycket. Hur känns det? Det känns riktigt, riktigt bra. Att bli nordisk mästare är någonting som jag har jagat ända sedan jag började hoppa. Att kunna göra det på hemmaplan och inför publik och internationell motstånd är jätteskönt. Vad tycker du om de förhållanden här? Mycket svåra. Under alla de år jag hoppat har jag aldrig tävlat på en plats som varit svårare än detta. De flesta har sagt också att det är bland det svåraste. Så att det har verkligen ställt sina krav att du måste vara duktig och så ha lite tur. Ja, absolut. Du hade lite tur. Absolut. Och det här är din, jag förstår, din hemstad på något sätt. Jag är född i Malmö och uppväxt i Malmö, så att detta är nästan som, nu bor jag i Trelleborg, men det här är hemmastad, så det är på hemmaplan. Så vad har du för plan nu för året? Vidare är att träna en månad nu, åka ner och tävla i en Europacup i Bled. Mm. Åka på SM, vinna SM-guld, åka och spöa danskarna i Danmark och sen åka på EM. Ja, det låter jättebra. Det är planen. För danskarna, absolut, de är bra, men du kan slå dem. De är bra, så det är jättebra motstånd. Absolut. Därför får jag gärna och tävla med dem. Väldigt trevligt också. Så skulle du vilja ha en sådan tävling igen? Absolut. Jag trivs bra här. Jag gillar när det är utmaningar. Sen kan man ju tycka att man ska göra det lite lättare. Men för mig funkar det bra. Vi får publiken som Bengt sa. Precis. Och, men det är som det är. Det blåser alltid och då blir det ibland lite otur för en del. Men ditt mål i år är att vinna SM? Det är det nästa mål. Absolut. Det är jag nästa önskar dig lycka till. Tack så mycket. Tack så mycket, Mike. Tack.